together here tonight. hail jesus, you're my king. hail jesus, you're my king. your life frees me to sing. your life frees me to sing. i will praise you all my day. you're perfect in all your ways. hail jesus, you're my lord. Come. I want to see your kingdom come. Not my will, but yours be. to the world

Amen Halleluja, var det Herrens heliga underbara namn Vi proklamerar att Guds rike har kommit och Guds rike är över oss och de sjuka blir helade de besatta blir befriade och ett glädjebudskap förkunnas för alla människor att Jesus är världens frälsare förlåter synder Halleluja, ett, två, tre, hoppas att ni kan höra mig, kan ni höra mig? Can you hear me? Kan you hear me? Kan ni höra mig? 1, 2, 3 Kan ni inte höra mig? Du hörs, amen, tack och lov Halleluja, prisat var det här en heliga underbara namn Välkommen till en live gudstjänst här på Youtube från Philadelphia församlingen. Halleluja, vi har Philadelphia församlingen. Eh, och Philadelphia, kärlek mellan bröder eller kärlek, Det är underbart. Denna underbara frälsare som vi har, har smält oss samman i kärlek genom tron på honom. Välkommen hit kära vänner. Eh, och eh, Vi ska bedja tillsammans. Det eh, är eh, några som kopplar in sig, 27 stycken inkopplade just nu. Ni ska känna er hjärtligt välkomna. Vi ska be för varandra idag, be för sjuka. Vi ska be för vårt land, vi ska be för världen. Vi ska lyssna på Guds ord. Vi ska predika Guds ord idag. Och på ett speciellt sätt ska vi läsa det. Jag bad igår till Herren att han skulle leda mig till ett ord. Och hela natten har jag drömt att jag har kämpat med modalister och, eh, och folk. Eh, så därför tänkte jag att ja, jag måste predika om treenigheten om vem Gud är. Det råder en stor förvirring kring detta. Och Jag vet att jag har nämnt det, jag har predikat en gång förut och då talade jag om treenigheten i, inom judendomen men nu ska vi liksom läsa om vem Gud är och göra ett studium kring detta. Kanske vi går in lite grann på en spännande sammanhang när det gäller komma Johanium också för att se lite grann vad grekiskan säger här. Men vi får se hur Herren leder. Jag är bara en, en novis när det gäller sådana här bitar. En oduglig tjänare är jag, men jag gör mitt bästa och Herren ska bekläda mig med sin visdom och sin kraft och sin kunskap. Vi har ingenting att skryta om själv. Vi har ingenting som vi har fått i kraft av vår egen rättfärdighet eller någonting, utan allt har vi fått av nåd. Och om det är nåd, varför skryter vi då som om det vore någonting som kommer från oss själva? Nej, i Guds rike så är vi alla tjänare. Vi älskar Herren. Vi älskar varandra. Vi betjänar varandra med den nådegåva som Gud har gett oss. Ingen kan säga att jag har varit duktig. In Hörs, inte. Hörs det inte? Ett, två. hallå? Hör ni mig? Hör inte, varför hör inte han Mona för? Kan ni Säg ifall ni hör mig. Hallå, hallå, hallå. Hör ni mig? Jo, det hörs. 10 av 10. Okej, bra. Amen. Då är det någonting hos Mona då som är fel. Tack och lov, kära vänner. Gud ska väl välsigna er i Jesu namn idag. Okej, okay, alla hör utan Mona, men, men Mona du får kolla upp det där sen. Kära vänner, jag har längtat efter att få predika Guds ord för er idag. Jag känner glädje över att få vara tillsammans med er här i anden. Vi ser ju inte varandra, men jag önskar att vi kunde få träffas till en ny konferens snart. Vi ber till Gud tillsammans med mig så vi kan träffas återigen snarast till en konferens. Jag vet att det är några bröder, en broder och en syster som bor i ett missionshus söder om Jönköping som har bjudit in oss till att vara där nästa gång. Kanske vi kan sammanstråla där och döpa flera människor och vi ska få vara med om ännu mer helande och befrielse under. Förra konferensen, förra veckan, så var det ju väldigt fint tycker jag. Många fick uppleva helande och befrielse. Demonerna flög och skrek. Men de Böjde knä för Jesus och Jesus underbara rike eh, manifesterar sig. Som det står i skriften, om det är med Guds ande som jag driver ut demonerna så har sannerligen Guds rike nått er. Halleluja, Matteus 12. Ja, kära vänner, vi ska eh, göra så att eh, vi ska ta upp lite böneämnen. Så var frimodiga och skriv ner era böneämnen här. Eh, ta en hälsning från Patrik W här. Skulle vilja rikta en hälsning till min älskade mamma att hon är den bästa mamman en son kan få. Är tacksam att Herren Jesus gav mig just henne som mamma och ingen annan. Älska dig fina mamma. Amen. Ta emot det. Kära Patrik W.s mamma, Eva. Vilken kärlek han har din son till dig. Du ska vara tacksam. I Jesu namn. Anna Katari skriver, Katari skriver stor kram till alla fantastiska mammor. Amen. Sandra Håbygge säger vill tacka älskade Jesus för att jag fick sådan nåd att komma till Sverige när jag var två år gammal till fina underbara föräldrar. Amen, tack och lov, Gud välsigne dig. En stor nåd, en stor nåd Sandra. Ska vi se här. vi Cecilia på väg till svärmor för att fira morsdag Just det, mors dag är det. Halleluja, det är det. Abbe, be gärna för hennes hälsa, välsignelse och att hon kommer närmare Gud. Jag lyssnar i efterhand. Halleluja. Prisat vare Herrens heliga namn, jag gjorde bara en sak. <laughs> Halleluja, prisat vare Herrens namn. Nu ska vi se. Hopp. Sådär ja, kära vänner, jag hoppas ni kan höra mig nu. Jag gick iväg, tog en liten sväng här. Ja, vi ska verkligen eh, tacka Gud för alla mödrar. Alla gudfruktiga mödrar. Eh, inte bara gudfukten naturligtvis, för skriften säger att vi ska hedra vår mor och far. Inte därför att de har varit så snälla mot dig. Lyssna du som har en mor och en far. Du ska hedra din mor och far. Inte därför att de har varit så snälla och goda och duktiga mot dig. Utan därför att de har gett dig livet. Det betyder att vi ibland får hedra vår mor och far som har plågat oss och varit elaka mot oss. Vi ska förlåta och välsigna och frikänna dem och hedra vår mor och far. Därför att de är vår mor och far. Inte därför att de är så fullkomliga perfekta. För det finns ingen fullkomlig perfekt mamma och pappa. Men det finns ett sätt som vi, som Herren vill att vi ska göra på. Vi ska hedra vår mor och vår far. Halleluja! Och detta är mors dag så vi hedrar vår mamma på ett speciellt sätt. Det finns inget finare än att få kanske höra. Mamma jag älskar dig. Tack för att du gav mig livet. Jag välsignar och ber för dig. Även fast man kanske har haft en mamma som har inte behandlat en så, så fint och väl. Kolisa lisa har precis tagit beslut att ta ett jobb 84 mil hemifrån. Be gärna för, att, för ett boende, nya vänner och en bra församling. Okej, okay, vi ska be för dig Kolisa. lisa I Jesena. Var frimodiga kära vänner med att skriva in era bönämnen. Men i tiden så lyssnar vi på en lovsång här. I was rich, I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide, left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe, broke my chains, freed my soul for the first time. I See. Mm -hmm. You walked right. Halleluja! Underbara frälsare, underbara Jesus. Tack för blodet Herre, Fader i himmelen. Tack för blodet som du utgöt på Golgata kors. Tack för segen som du vann på korset. Tack för att det finns förlåtelse för synd Herre. Tack Herre för din stora kärlek som du visade mänskligheten. Vi prisar dig för ditt offer. Vi tackar dig för blodet Herre. Tack för nåden Herre. Att du älskar oss syndare så mycket så att du kom och gav ditt liv för oss Herre. Tack för att du öppnade en dörr till himmelen här. Tack för att vi kan få evigt liv genom tron på dig Förlåtelse för alla våra synder genom tron på dig Upprättelse och en levande relation med vår Gud och vår Fader i himmelen Genom tron på dig Jesus, evigt liv! Och vi tackar dig, vi älskade Fader! Tänk er, kära älskade vänner, ni som lyssnar och hör Kan ni tänka er att att äh, vi kan förlåtelse få. Vi har fått ett evigt liv. Folk reser, land och rike, runt hela världen, för att söka efter frid. De betalar miljoner på miljoner. på miljoner. Det var en man som var beredd att betala en förmögenhet på två miljarder för att han skulle få en förlåtelse för på, av påven. Syndernas förlåtelse, för han hade syndat så han Påven kan inte ge någonting. Det är Kristus Jesus som ger förlåtelse, och det är genom tron vi får det. Inte genom någon påve. Tänk att folk är beredda att betala två miljarder för att få förlåtelse för sina synder av en påve som inte kan ge någon syndernas förlåtelse för att han är en syndare själv! Det finns bara en som är fullkomlig och det är Herren Jesus Kristus! Han har triumferat på korset och du kan få komma till honom och tro på honom och genom tron så kan du få förlåtelse Halleluja! Prisat vare Herrens namn! Jag ser att det är 29 stycken som är inkopplade just nu Uh, vi fortsätter att bedja för bönämnen Kjell Andersson, jag blev bättre i nacken och axel till 80-90% i förrgår. Amen. Tackar så mycket för den bönen. Halleluja. Prisat att Herrens namn Kjell. Ta ut allt i telande Herren älskar dig. Uh. Ulla Hel, be för min ämnesomsättningssjukdom som ställer till problem i kroppen. Okej, okay, vi ber för det. Vi ska be för det. Jesu Kristi namn. Patrik W, skulle vilja be om helande för mina luftvägar och lungor. Be att Jesus lägger sina sårmärkta händer på dem och lagar allt som gått sönder. Amen. Man har, ja, just det, Marcus, Transportstyrelsen ska avgöra om jag får tillbaka mitt körkort. Jag vill gärna be att jag får tillbaka det. Och det är Guds vilja. Amen, vi ber för dig Jesu Kristi namn. Jag minns en kille som jag, jag måste berätta apropå körkortet. Eh, eh, <kör> hans, eh, hans tjej hade kommit i tro, Hon var narkomaner, han var heroinist. Han hade varit så borta i skallen. Så att han hade kört med, med en bil eh, på fel sida av vägen. Polisen hade kommit och tagit fast honom. På något förundligt sätt så hade han då kommit fram. Och så när jag var där och vittnade för honom så berättade jag om att Jesus kan befria och frälsa. Så, så hade han gått iväg in på sitt rum där han bodde. Så hade han sagt så här, Jesus, om du finns och du vill hjälpa mig, gör så att jag får tillbaka mitt körkort då. För han hade åkt dit och det skulle vara helt kört. Jag tror det var en vecka senare så fick han ett brev på posten som sa brott kan inte styrkas. Han fick tillbaka sitt körkort. Det gjorde så att han blev frälst, böjde sina kräntor mot Jesus sökte behandlingshem. När han kom till behandlingshemmet så blev han också helad i sin rygg som han hade en skada i. Det kallas för nåd. Gud ger nåd. Han är barmhärtig. Men vi glömmer Gud så ofta. Och, och, och vi tackar inte Gud. Vi är förundliga skapelser. Gud gör så mycket gott för oss, så glömmer vi honom. Och Så går vi bort ifrån honom så måste han låta oss gå igenom svårigheter och prövningar och lidande. Och då ropar vi till Gud och så kommer Gud och så barmhärtig han säger över oss och hjälper oss. Och så glömmer vi honom igen och så vidare. Men kära vänner, låt oss be för varandra att inte ska få glömma Herren. Låt oss inte glömma Herren utan hålla fast i Här. Gud välsigne dig. Vi ber för dig Markus och ditt körkort. Nådens Gud är nådig och barmhärtig. Kjell Andersson jag har blivit hembjuden till ett möte med Axel och några andra idag klockan 16.00. Det, det rör på sig, halleluja. Okej. Okay. Eh, Axel, jag vet inte riktigt vem det är, men det, är det någon i gruppen det kanske? Men håll ut, Jesus är med dig, Gud i dig Kjell. Eh, och Herren ska ledare, amen. Mona, halleluja, du hör, det är gott. Jaha, byt fram. Ja, just det, precis. Sandra Håvik ber gärna att jag får nåd, att behålla befrielsen och att Herren stärker mitt sinne och att jag blir löst från passivitet. Amen, det är väl behagligt. Najs, jag vill tacka Jesus för att jag äntligen har fått flytta ihop med min älskade hustru Marlene. Jag vill att alla syskon ber för vår fantastiska pastor. Amen, Gud välsigne Tack för de tankarna och omtanke. Maria Wenzell, det går inte att skicka. Det är bara att skriva in det. Det är upp till dig. Halleluja, då börjar vi bedja i Jesu Kristi namn. Fader, vi tackar dig för Kolisa, lisa Herre. Hon har tagit sitt jobb 84 mil hemifrån. Vi ska ta hand om henne, vi ska välsigna henne på det nya jobbet, beboende, nya vänner och en bra församling, Herre. Hjälp henne att frukta dig mest av allt och ingenting annat. Frukta dig och ditt ord och vandra i lydnad för dig och ditt ord. Välsigna henne på den plats dit hon kommer i Jesu Kristi underbara namn. Vi ber. Tack också Herre, Fader för att du välsignade Kjell Andersson att du hörde hans bön. Tack Herre för att du är nådig. Du älskar honom. Du välsignar honom och jag ber om att du ska beskydda och bevara honom från allt det onda. Leda honom på rätta vägar för ditt namns skull. I Jesus Kristi underbara namn, vi ber. Herre, ta hand om Ulla Herre. Tack Herre för att du gjorde mirakel i henne, med henne. Vi ber om att du ska styrka henne och att eh, vi bara befaller i Jesu Kristi namn hennes kropp att bara bli fullkomligt helad just nu. Ämnesuppsättning och allt ska bli helat, Herre. Och jag tackar dig för att all smärta i kroppen ska bara försvinna i Jesu Kristi namn och som ska få bli rak i Jesu namn. Och Jag tackar dig för att smärta ska försvinna från hennes kropp som har kommit tillbaka. I Jesu Kristi, Nazarens namn. Tack Herre! Ta han om Patrik Dubbels lungor också. Lägg dina händer på dina lungor, broren. I Jesu namn så befaller vi det som har gått sönder i lungor att vara helat just nu. All smärta, allt sånt som är sönder, i Jesu namn. Jag befaller all fruktan och oro för att någonting skulle gå sönder. I Jesu Kristi namn, försvinn. Kom med frid och helande. I Jesu namn. Amen. Ta han om Markus också. Fader, du ser att han behöver få tillbaka sitt körkort. Barmhärtige frälsare, välsigna Markus, här. Låt honom få tillbaka sitt körkort. Gör ett mirakel, här, Välsigna honom, här med detta Jesus Kristina Tack för att du skyddar och bevarar Kjell också när han går väg till den här Axel och det mötet som är där. Tack för att du välsignar dem, Skydda och bevara dem, och omsluter dem här så att det inte blir något fel där Jesus Kristina Kjell Andersson, du får gärna höra av dig till mig på telegram och eh, säga vad är det för möte som ni har? Eh, om det är i Stockholm eller någon annanstans, det vet jag inte. Jag kanske kan komma och närvara och hjälpa till, betjäna om ni vill, i Jesu namn. Ta hand om Sandra också. Tack Herre för att du hjälper henne att förstå att genom tron så har hon frid med Gud. Genom tron är hon rättfärdig. Genom tron på dig Jesus så är ingenting som kan rycka henne bort ifrån din kärlek Herre, om hon bara tror på dig. Ge upp hennes inre öga så att hon får se hur stor den makt är och den kraft är som är verksam i den som tror. Samma oerhörda makt och kraft du lät verka i Kristus då du uppväckte honom ifrån död och döda är verksam i henne när hon tror. Hjälpen att förtrösta mer på tron än på sina känslor och sina konstiga tankar som attackerar. Ge henne frid i Jesu namn. Tack Herre för att du välsignar Nice Vibe och du skyddar och bevarar honom och hans hustru. Tack för att du har fört dem samman. Välsigna deras äktenskap. Välsigna deras nya hem. Ta hand om dem här. Låt den få bli till stor välsignelse där de är. Skydda dem från falska bröder och systrar och falska gemenskaper. Och du ska omsluta dem av välsigna dem, Jesu namn. Amen, amen Axel! Al var, det, var det inte Al Alex? Hette han inte Alex? ja. Axel eller Alex, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg någon som heter Axel, men jag kommer ihåg en kille som heter Alex, han vet vi, han är evangelist. Ja, precis. Det var det jag tänkte, Alex, ja precis, tror du menar broder Alex? Amen, okej, okay. så var det. Amen, Gud välsigne er kära vänner, halleluja, pris att vara Herrens namn. Gud hör bön, Bibeln säger, där två eller tre samlade I ha Alex är det, amen, tack och lov. Ah, ja, det är gott. I eh, Jesu Kristi Nasarins namn, halleluja. Eh, vi ska eh, Amen, halleluja. Vi tar och lyssnar på en lovsång till tror jag. Så, så ber vi lite grann och så ser vi vad som händer i Jesu namn. Nu ska vi lyssna på en, en svensk lovsång. Hittar vi en sån här? Kom du, kära. Du har räddat mig. Vi vill lyssna på Du har räddat mig. Tror jag. Du har... Halleluja, vilken smörjelse! Underbara lovsånger om Guds nåd och kärlek. Halleluja! Halleluja! Annabels tacksägelse. Gud har i sin underbara nåd gripet in i situationen den här veckan som har sett helt omöjliga ut, mänskligt sett. Tack återtack. åter tack. Halleluja! Tack och lov, Annabels. Gud välsigne dig. Håll fast vid Herren. Herren är med dig. Han ska skydda och bevara dig och välsigna dig. Förtrösta på Gud. bara. Be och ni ska få. Det är alla som, som kämpar. Be och ni ska få. Förtrösta på Herren. Be i tro. Var nära honom. Håll er nära honom i bön. Läs hans ord. Välsignelse över er som gör detta. Herren överger aldrig de sina. Han tar hand om er. Ibland kan det se svårt ut, ibland kan det vara svårt. Och man får gå igenom dödsrikets dal ibland. Men Herren är med oss alltid och tar hand om oss. Och allt som vi går igenom, lidande och prövningar, så kan vi ändå till slut bara prisa Herren och tacka honom för allt det goda. Gud välsigne er alla kära vänner. Gud välsigne jag, jag har ett böneämne här. Vi hoppas på att vi ska kunna vara ute och evangelisera nästa lördag. I Södertälje på torget där. Vi ska sjunga och spela och så är vi för broder och som ska filma. Vi ska också tror jag, filma en predikan som vi ska liksom försöka lägga ut. Och be för broder Niklas, be för mig, be för oss alla som kommer dit. Ni är väl, välkomna dit. Be att det ska få bli fint väder. Vi behöver predika, komma ut och, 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 och tala ut Guds ord till människorna och samtidigt också filma, filma det hela så att vi kan lägga ut det på nätet så att ännu mer människor kan lyssna. Herren hör din bön. Herren har inte övergivit dig. Syster, du är inte ensam. Han är med dig. Han är med dig, han är vid, vid din sida. Hans tiger stilla i sin kärlek till dig. Förtrösta på honom. Han hör med välbehag på dina böner behöver inte vara rädd. Halleluja. Eh, vi ska predika Guds ord idag. Och Jag vet att jag har talat om det här ämnet förut lite grann. Men, men det är viktigt att vi får göra en riktigt studie kring detta. Med vem Gud är. Det råder en sån stor förvirring. Det råder en sån stor förvirring. I, i det här med att folk, de Människor vill, vill, som inte är mogna för det, de träder upp och, och vill vara ledare och, och bibellärare och de har ingen kunskap. Och även tyvärr sådana som är pastorer och präster idag, de har heller ingen kunskap i skriften. Och det är tråkigt. Och därför så bör vi förkovra oss ännu mer i vad Guds ord säger. Om vem Gud är. Och jag tänkte nu att vi ska bedja en bön och så ska vi gå in och dyka in i Gudsordet och få växa till i kunskap, i andlig kunskap och andlig insikt och andlig yrkningsförmåga. Låt oss be. Fader, Herre, kom med din Andes kraft över oss. Utan din heliga Ande så går det inte, Herre. Om inte du är med, här när vi förkunnar ditt ord, Herre, då är vi blinda. Det går inte. Men när du ger ljus ifrån ditt ord, Herre, då ser vi ljus och då ser vi klart, Herre. Då vandrar vi inte i mörkret och då faller vi inte i gropen, Herre. Låt ditt ljus få lysa klart ifrån ditt ord Herre. Sänd din andes eld över oss Herre och lys upp våra mörka hjärtan Herre så att vi kan se. Lys upp våra ögon så att vi kan se och öppna våra öron så att vi kan höra Herre. Välsigna ordet och välsigna mig nu Herre, låt mig inte få förkunna villfarelse. Låt mig för att förkunna ditt ord som det verkligen står. Välsigna var och en utav oss. Och när jag förkunnar det här ordet så vill jag att alla andra som även lyssnar på detta ordet ska kunna själv gå ut och förkunna det här ordet till andra. Halleluja, jag prisar dig, jag lovar det, ära dig. Amen. Vänner, ni vet väl om att när jag sitter här och förkunnar och undervisar er i lärjungaskap då är det meningen att liksom ni ska gå ut och vittna för andra och förmedla budskapet till andra. Kan ni tänka er om jag bara sitter här och pratar och alla ni sitter och är passiva? Så har vi liksom, då blir det lite svårt va. Men tänk dig om ni lyssnar och tar till er det som jag säger så har vi nu 35 personer som är inkopplade. Så 35 personer kan nu lyssna klart och tydligt och skriva ner allt det här. Och sen kan var och en utav de här 35 personerna gå ut och undervisa det här till andra människor så sprider det sig ofantligt mycket, halleluja! Det är det som är meningen! Jag förkunnar sanningens ord för er och ni prövar med vad Bibelns ord säger och sen går ni ut och förkunnar det också Ni blir inga lärare eller ni blir inga så här ledare, men ni blir vittnen! Vittnen! Det grekiska ordet för vittne är martyrio och det betyder att man är som en ja, vittnen Martyr Ni vittnar om sanningen! Gå ut och vittna om sanningen! Bjud in folk till här, de här mötena på nätet! Bjud in folk! Det här är ju gudstjänster. Och i en gudstjänst så brukar man ja, predika Guds ord. Man tar upp offer, men, men det gör vi inte här. Jag har nog aldrig gjort det. 71 gånger har jag har jag jag nog aldrig har tagit upp ett offer. Inte därför att man inte ska offra. Man ska offra varje gång man har en gudstjänst. Men jag har lite svårt att ta upp offer. Men tänk på det. Det är också en del av ditt liv som i gemenskap med Gud. Att du offrar, betjänar honom. Betjänar Herrens heliga. Men gå ut och predika evangelium i Jesu namn. Nu ska vi gå in i Guds ord, kära vänner. Nu ska vi studera vad Guds ordet säger. Okej, okay. det är så här. att när vi talar om Gud så talar vi om en varelse som har skapat himmel och jord, hela kosmos. Som har skapat allt som existerar. Okej? Okay? Det finns bara en enda Gud säger, säger, här, äh, säger Guds ord. I 5.e 4, 4.35 så står det så här. Och då läser vi. Äh du har själv fått se det. För att du skulle veta att Herren är Gud och ingen annan än Han. Så det är Herren, Jehova, som är Elohim och det finns ingen annan än Han. Det finns bara en enda Gud. Vi kan läsa ett annat ställe ifrån ett känt ställe från 5 Mosebok kapitel 6. Vad står det där? Vers 4. Hör Israel! Herren, Jehova, vår Gud! Herren är en. Okej, okay, så vi vet att det bara finns en enda sann Gud. Det finns bara en enda Gud. Men, men säger inte skriften, eller säger inte liksom människorna att det finns väldigt, väldigt, många gudar? Nej, det finns bara en enda Gud som har skapat himmel och jord. Sen finns det många andra som säger att de är Gud fast de inte är det. Det finns många människor och änglar som säger att de är Gud fast de inte är det. Isaiah 43 10. vad står det där? Vi går till Jesaja 10. i Jesu namn. Anteckna gärna. Ta till dig det här nu för det här är viktigt. vers 10 säger så här Men ni är mina vittnen, säger Herren. Ni är mina tjänare. Den som jag har utvalt för att ni må veta och tro mig och förstå att det är jag. Lyssna! Före mig är ingen gud danad och efter mig ska ingen komma. Halleluja! Jag är Herren och förutom mig finns ingen frälsare. Så kan ni förstå att det finns bara en enda gud? Det finns bara en enda Glöm aldrig detta. Låt oss läsa från kapitel 44 också. Och vers 6. Vad står det där? Så säger Herren, Israels konung och hans förlossare, Herren Sebod. Jag är den första och jag är den siste och förutom mig finns ingen gud. Och lyssna nu, Gud ljuger inte, han talar sanning. Det finns ingen gud utom Herren. Det finns ingen gud utom Gud finns bara en Gud. Jesaja 45 jag läser vi från Jesaja 45. Och Vers 5, vad står det där? Jag är Herren och för övrigt ingen. Utom mig finns ingen Gud. Okej, okay. finns ingen Gud utom, utom Gud. Det finns bara en Gud! Det är väldigt viktigt. Det här är vad Guds ord säger. Ska vi läsa vad Nya Testamentet säger om detta? då? Bekräftar Nya Testamentet detta? då? Ska vi gå och så läser vi från första timmen? Första tim. och 2.5, och vad står det där? Gud är en. Gud är en. Och en är förmedlaren mellan Gud och människor. Människan Kristus Jesus. Så. Gud är en, finns bara en Gud. Och en är förmedlaren mellan Gud och människor. Och står människan Kristus Jesus. Varför står det människan där? Jo, därför att Jesus uppstod ifrån de döda med samma kropp som han dog med. Nu är han en människa. Han uppstod inte bara andligen, utan han uppstod, uppstod kroppsligen. En människa består av ande, själ och kropp. Om det inte var med kroppens uppståndelse så var han inte en människa, men Jesus är en människa. Han har uppstått ifrån de döda. Halleluja. Låt oss läsa vad som står i Markus 12. I Nya Testamentet. Markus 12, vers 29. Vad står det där? Jesus svarade. Viktigast är detta. Hör Israel. Herren vår Gud är den enda Herren. Enda guden. Det är det viktigaste. Att vi förstår att det finns bara en enda Gud. Och du ska älska Herren en Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, och hela ditt förstånd och hela din kraft. Och sen älska dig själv. Men Herren Gud är en. Jakob 2, vers 19 går vi också till. Och så större vi det lite grann. Ja, Vad Jakob säger. 2, vers 19. Vad står det här då? Du tror att Gud är en. Det gör du rätt i. Också on de onda andarna tror det och darrar. De onda andarna, är fanna änglar. de vet att Gud är en. Men de darrar för de vet hur mäktiga han är, Och Gud. Så det finns bara en enda Gud, det finns bara en enda allsmäktig Gud. Det är jätteviktigt att vi förstår det. Okej, okay? nu har vi etablerat det ifrån skriften. Det är vad skriften säger. För att man ska kunna vara Gud eller få kallas Gud så måste man ju har vissa egenskaper och egenskapen är att man har först, Gud har skapat allt som existerar. Han har skapat hela universum. Det betyder att han har skapat alla stjärnorna, alla planeterna. Han har skapat allt som existerar. Så därför så är stjärnorna inte några gudar och man behöver inte gå till stjärnorna för att fråga om vägledning eftersom stjärnorna är skapade av Gud. De håller på folk med astrologi och massa larv, äh, saker. Varför går du till det som är skapad? Varför går ni inte till honom som har skapat allt istället, som har skapat stjärnorna, som håller alla stjärnorna i sin hand? Gå till honom, skaparen. För att han ska kunna vara skaparen så måste han ha vissa egenskaper eller attribut som vi säger. Och det här har jag sagt till er förut, men jag vill gå igenom det här och jag vill att ni ska anteckna det här och jag vill att ni ska förstå det här, okej. Okay. Ett, För att han ska kunna vara skaparen, den enda sanna guden, så måste han vara allsmäktig. Okej, Gud är alltså allsmäktig för att han har ju skapat allting. Vad står det någonstans i Bibeln att Gud är allsmäktig? Låt oss läsa vad står, står det står i Matteus 19, vers 26. Matteus 19, vers 26. Vad står det där? Jesus såg på dem och sade. För människor är det omöjligt. Men för Gud är allting möjligt. Han är allsmäktig. För Gud är allting möjligt. Gud är allsmäktig. Gud den enda. Den enda sanna guden. Han är allsmäktig! För honom är allt möjligt, han gör vad han vill, han gör precis allting vad han vill Gud är allsmäktig, han skapar någonting där det inte finns någonting Han talar och det blir skapat Han säger var det ljus och det blir ljus, han säger vad universum blir till och så blir universum till! Han säger stjärnor blir till, han talar och så blir det till! Sådan är vår Gud, så mäktig är han! Och en dag så ska hans trumpet ljuda och han ska tala genom ärkeängelns röst och säga Nu ska de döda uppstå! och då uppstår alla döda. Halleluja! För Gud, han är allsmäktig. Jeremia 32 läser vi. Jeremia 32. Vänner, jag, jag laddar er nu med Guds kunskap. Och Ni får inte bara gäspa utan ni måste ta till er det här för satan vill inte att du ska få det här in i ditt liv så att du förstår det här, att du tror det här. Fienden vill liksom stjäla dig ifrån det, så det ska stå där. Du måste låta de här orden som jag ger dig få bära frukt i ditt hjärta så att det inte låter fienden få, få stjäla dig från dig. Det. det här är sanningar och som är så dyrbara. Ack Herre, Herre säger han i Jeremia 32.17. Ack Herre, Herre, du är ju den som har gjort himmel och jord. Och genom din stora kraft och din utsträckta arm. Inget är så underbart att du inte skulle förmå det Halleluja! Tror du att du är i en situation med broder och syster? Kanske du är inte är en bror och syster, kanske du bara är, du söker lite grann, du har inte funnit Jesus. Du tror att nej, Gud, kan bli. Gud förmår att hjälpa dig. Han förmår att hjälpa dig för att han är allsmäktig, vår Gud är allsmäktig. Det finns bara en enda sann Gud och han är allsmäktig. Okej, okay. nu vill vi att han är allsmäktig men han måste också, för att kunna vara Gud, måste han också vara allvetande att han måste veta, känna till allting. Han vet allting, han känner till allting, han förstår allting. Salm 147 läser vi ifrån. Salm 147. Vi läser Salm 147. Så får vi lyssna på vad den säger där. 147 och vers 5. Vår Herre är stor och väldig i kraft, hans förstånd har ingen gräns. Och hans förstånd har ingen gräns, har ingen gräns, ingen gräns. Oändlig i sitt allvetande, i sitt förstånd. Sådan är vår Gud, den enda sanna guden. Allvetande! Han känner precis hur du känner, han känner dina tankar. Innan du ens har talat ut i mun, så vet han dina tankar, det är bara han som kan läsa dina tankar. Ingen annan. Det är bara han som är allsmäktig, allvetande. Den enda sanna guden. Han känner till allting. Allting! Varenda liten atom som finns längst ut i universum känner han till. Han räknar alla dina hårstrån på ditt huvud. Han vet allting. Han känner till allting. Det finns ingenting som han inte känner till. Han vet allt. Halleluja, så mäktig är vår Gud. Den Gud som du får tro på. Sal 139, vers 4 läser vi. Ty förrän ett ord är på min tunga, se, så du känner du, Herre, det är till fullo. Han vet allt, han vet alla våra tankar. Han känner allt om oss. Den enda sanna Guden, halleluja, är det inte underbart? Är det inte fantastiskt? Men han måste också ha en annan, något annat attribut, han måste ha fler attribut. Han måste också vara allestädes närvarande. Varför måste han vara allestädes närvarande? Jo, därför att eftersom han har skapat allt, så är han han har skapat rummet, han har skapat space, kallar man det på engelska. Rummet har han skapat och det betyder att han existerade före rummet så att han inte är beroende av rummet. Allting som är skapat är beroende av rummet, finns i rummet, finns här. Vi är beroende av rummet, men Gud han fanns före the space, creation of space, alltså skapelsen av rummet. Och han är inte beroende av rummet, så det betyder att han är allestädes närvarande, överallt samtidigt. Jeremia 23. Vad står det där? Vi läser Jeremia 23. Halleluja, pris att vara Herrens namn saltare. <hör> Jeremia 23. Och så läser vi vers 24. Vad står det där? Eller hur skulle någon kunna gömma sig på ett så hemligt ställe att jag inte skulle se honom, säger Herren. Är jag inte den som uppfyller himmel och jord. Ser här. Så jag, himmel här är universum. Han är överallt. Han uppfyller allting. Han är överallt samtidigt. Ingen kan gömma sig för honom. Halleluja. Prisat vare vår älskade frälsare och Gud. Ordspråksboken 15. Vi går till ordspråksboken 15 och så läser vi vers 3. Herren, herrens ögon är överallt. De ger akt på både onda och goda. Han är överallt. Han är överallt samtidigt. Han är överallt. Halleluja! Vår Gud och vår Frälsare och vår Fader. Den enda sanna Guden. Han har skapat rummet och därför är han överallt. Okej, okay, men han är också någonting annat. Han är också evig. Evig är han. Varför då? Jo, därför att han har skapat tiden. Vi vet att Gud har existerat. En del människor de brukar säga men Men, men om Gud har skapat allt, vem skapade då Gud? Vem har skapat Gud? Det ja, är en larvig fråga. Patetisk fråga. Därför att det är nämligen så här att Gud har inte en början och han har inte ett slut. Han har alltid existerat. Aha, hur går det till? Det är lite svårt för oss människor att förstå. Därför att eftersom Gud har skapat tiden, och allt som har blivit skapat finns i tiden. Tiden har en början, tiden har ett slut. Och därför så är tiden, är Det som är skapat i tiden är inte evigt. Så att tiden har en början och ett slut. Men det som inte har en början och det som inte har ett slut det kallar vi för evigt. Det är som en cirkel. Tiden är som en, en linje som går. de har en början och som slutar där. Men evigheten är som en cirkel. Den har alltid existerat. Och Gud har skapat tiden. Det betyder att han är då utanför tiden. och Att existera utanför tiden betyder att han är då evig. och Han har ingen början och han har ingen slut. Femte Mosebok 33. Vers. Vad står det där? Vi läser femte Bosebok 33, vers 33. Så läser vi. Vers 27. En tillflykt är han, urtidens gud. Och här nere råder hans eviga armar. Okej, urtidens... Uh, femte Bose, är vi någonstans nu då? Thirty-three, twenty-seven. Look at what King James version says? King James version says uh, 27. The eternal God is thy refuge, and underneath are the everlasting arms. And underneath are the everlasting arms, everlasting arms, every eternal God. Jag tycker de har skrivit det lite fel där. Jag ska kolla folkbibeln faktiskt. Det är en mycket bättre översättning ibland. 33. Och vers 27. En tillflykt är han, urtidens gud. Okej, okay, urtidens. Men det står lite klarare på King James version. Här nere råder hans eviga, hans eviga armar. Här står det, hans eviga armar. Urtidens gud. The eternal God står det. Okej, okay. <clears throat> så vi vet att Gud är evig. Jesaja 40 20, vi också. Jesaja, 40. Jesaja. Jesaja! En story. Vem är den bästa kollektören i Bibeln? Vem är bäst på att samla ihop pengar i Bibeln? Jo, det är Jesaja. Han Jesaja, Jesaja! 40-28 så läser vi Jesaja. Det är lite taggsprid där. där. 40-28 var det. Och vad står det där? Vet du inte vet du då inte, har du ej hört det, att Herren är en evig Gud, han som har skapat jordens ändar. Han blir ej trött och utmat utmattas inte. Hans förstånd är outransakligt. Herren är en evig Gud. Halleluja! Han är en evig Gud, vår Gud. Okej, han har alltså egenskaper att vara evig, allsmäktig, alleställes närvarande. Allvetande. Och så finns det ett annat attribut som gör honom väldigt, väldigt speciellt och det är att han är oändlig. Nu ska vi se. Är det någon som skickar bud till mig? Okej, så att han har ett annat attribut så ska se här. Är det någon som skriver till mig? Nej, hoppas ni kan höra mig. Eh, jo, han har ett annat attribut som gör honom väldigt speciell. Eftersom det är bara Gud som kan vara oändlig. Oändlig är han att han är... Ingen kan förstå honom, ingen kan omfatta honom. Han är större. Gud är större, alltid. Han är alltid större. Han är oändlig. Men inte bara det, han är också oändlig i sina attribut, han är oändlig i sin kraft, i makt, i allvetande, han är oändlig, han är så stor, han är oändlig, vi kan inte förstå honom, han, han, det finns liksom, han är så stor, vi kan inte greppa honom, vi kan inte känna honom fullt ut. Psalm 145 läser vi. där står det? Wow. Psalm 145, okej, okay. då går vi dit. Hallå! Psalm 145. Vad står det? 145, vers 3. Stor är Herren och högt lovad. Ja. Vad står det nu? Hans storhet är outransaklig. Vi kan inte ransaka honom. Vi kan inte känna till allting om honom. Han är outransaklig. Han är oändlig. Han är oändlig! Okej? Okay? Är ni med? Romarbrevet 11, vers 32 läser vi också då. Ifrån Nya Testamentet. Romans 11. Vers 32. Vad står det där? Gud har gjort alla till olydnadens fångar för att kunna förbarma sig över alla. Vilket djup av rikedom, vishet och kunskap hos Gud. Och så kommer det. Aldrig kan någon utforska hans beslut eller spåra hans vägar. Vem kan känna hans tankar? Vem kan vara hans rådgivare? Vem kan skänka honom något som han måste åtgälda? till av honom och ge honom och till honom är allting. Hans är härligheten i Alltså han är ju... Han är så underbar, han är så stor. Han är oändlig. Okej? Okay? och Det här är ju också ett bevis för att eftersom Gud har de här attributen så kan det bara också finnas en sådan varelse. Det kan inte existera två sådana varelser och det har jag sagt till er förut. Låt oss göra en, en sån här test. Då. Jag tar ett exempel. Om det finns två varelser som är allvetande och oändliga. De tar ut varandra. Vad menar jag med det? Jo, om den ena varelsen är allvetande och oändlig så kan den andra varelsen inte vara oändlig. För att oändlig betyder att man inte kan comprehend honom, man kan inte förstå honom, man kan inte känna honom. Men den här andra varelsen som är allvetande känner ju till allting om den andra varelsen. Och därför så kommer den andra varelsen inte vara oändlig. Den andra varelsen kommer alltså hamna på plats nummer två. Och därför så kan det bara finnas en enda Gud som är allsmäktig, och oändlig och därför finns det bara en enda sann Gud. Det är inte som de här andra säger. Att det finns flera gudar som är så här. De förstår inte. De förstår inte. Okej? Okay? Nu börjar ett annat litet fantastiskt studium här. Nu går vi vidare. Nu har vi etablerat att det finns bara en enda Gud och han är skapare av allt. Han har vissa egenskaper. kan bara finnas en enda Gud. Men säger du, vad konstigt då. Jag tror det är gud, det här med fadern och sonen, och helige andra och treenigheten, vad är det för någonting? Existerar treenigheten? Det kanske bara är ett påhitt som de, de romerska katolska kyrkan kommer på 300-talet eller 500-talet som de säger. En del säger på ett felaktigt sätt 326 in i Sia men det stämmer inte. Det var senare på 500-talet man tog upp det. Men vad menas det? Är det så att han är bara en då? Ja, nu ska vi läsa och det som står här när vi går till 5 Mosebok 6, vers 4. Så finns det någonting som är lite... Nu, nu börjar, nu börjar det, det som är riktigt spännande här. Kära vänner, häng, häng på, var med i det här. Det här är, är jättespännande tycker jag. Hör Israel, Herren vår Gud, Herren är en. Det hebreiska ordet för en här, det är ett hebrisk ord som är, är, är Echad. Echad betyder alltså det. Eller man säger Echad och det betyder inte eh, det betyder inte att man är en till antalet utan det betyder en enhet alltså man är en men ändå flera inom denna enhet alltså inte en simpel enhet utan en renad enhet är ni med? Echad. Uh, och för att visa detta då så kan vi gå då till Första Mosebok 2. Första Mosebok 2, vers 24. Vad står det där? Då står det någonting här. Därför ska en man överge sin fader och sin moder och hålla sig till sin hustru. Och det ska bli ett kött. Här har du samma ord, Echad. Ett. En. Herren Gud är en. Ett kött, det är samma ord, 'echad'. Här har vi en man och en kvinna, det är två stycken, men de ska bli ett. Men de försvinner ju när de gifter sig och när de blir ett i akten så att säga, då försvinner ju inte mannen och kvinnan upp till någonting annat. Nej, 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 de är fortfarande två, men de blir ett. Och det är det ordet, 'echad', som står i, i skriften. Och det är samma ord som i Första Mosebok 11, och vers 6 kan vi läsa. när det står så här. Um, och Herren sade, se det är ett enda folk och har alla enahanda tuggomål. Och detta är deras första tilltag, efter ska ingenting bli omöjligt för dem. Ja. Här har du också, det är ett enda folk. Eh, ordet Echad, de är många människor, men det är ett enda folk. Echad. Okej? Okay? Och när, Gud står, när, när vi läser att Herren Gud är en, hör Israel, Herren, Herren Gud är en, så står det Echad där. Och det betyder inte en simpel enhet, det betyder en förenad enhet. Okej? Okay? Um, om man ville använda... Om man skulle bara vilja att säga att, att eh, Gud var en simpel enhet, alltså att Herren Gud är bara en enda person, en enda. Då skulle man använda ett annat hebreiskt ord som, som heter 'yachid'. yachid. Och Det betyder att det är bara en, en till antalet, en simpel enhet. Men Echad betyder en enhet som inte är bara en simpel enhet utan som är ändå en förenad enhet. Det är väldigt viktigt. Så om, Överallt där det står i, i ental här nu så använder man sig ett av ett annat ord men, och det är jashido. Och Det är så fantastiskt att Guds ord och använder sig utav det här ordet att Herren Gud är en, Echad, är en enhet. Uh, Okej, okay. viktigt Echad kan betyda både en och flera i en enhet medan Yachid alltid används för en simpel enhet. Förstår ni vad jag menar? Echad kan betyda både en och flera i en enhet medan Yachid på hebreiska alltid används för en simpel enhet. Den här tanken finns också i grekiskan mono Uh, och Det kan vi se då i, i grekiskan, det här tänkandet. Jag uh, vet inte om jag uh, ska gå in på det nu, har jag skrivit upp en massa bibelord, men det kanske blir lite tufft för det. Men det, det, finns, det här tänkandet finns också i grekiskan. Men då kommer vi här det namnet som man använder för att beskriva Gud, den den enda sanna guden. Namnet på hebreiska Elohim, Elohim. Det betyder egentligen ordagrant på engelska säger man ”they”, ”god”. ”They”, flertal, pluralis, ”god”, ental. Så Elohim betyder flera medan El eh, betyder då Gud. Så det, det betyder exakt ordagrant ”they”, ”god”, Elohim. Okay? Så Gud han använder sig av pluralformen när han eh, talar om sig själv. Eh, men då är det finns det en del som Satan attackerar naturligtvis och, och människornas otro attackerar. Så säger han så det, det, det där är ju samma grej som vet, när kungar säger mm, Vi har beslutat... Mm, nej, nej, nej. Det kallas för majestätisk formen. Och, den majestätisk formen fanns inte och den finns inte någonstans i bibeln. De använder sig inte av det sättet att det har kommit på senare, på senare tid, på 16, 17, 1800-talet. Då börjar konungen säga ”vi har beslutat”. Men det finns inte i det bibliska tänkandet och på den tiden. Så det är jätteviktigt. Så när Gud, han säger att, när han säger, han använder sig av Elohim, ordet Elohim som betyder dig, God, de, Gud, eller flera och en Gud. Va? Pluralis och singularis. Och då kan vi se, när vi studerar skriften här, om vi går till första Mosebok, så kan vi se lite grann, finns detta etablerat i, i skriften? så att säga. Kan vi hitta det på något sätt? Liksom, finns det något sånt? Ja, då kan vi läsa vad som står här. I första Mosebok kapitel 1, lyssna. Och Gud sa det. Gud sa det. låt oss göra människor. Och så, och så står det, låt oss. Vänta, Gud är ental singularis låt oss pluralis Gud sa det. låt oss göra människor till vår avbild till att vara oss lika här har du att Gud talar om sig själv som flera fast vi vet att Gud är bara en men han talar om sig själv som flera jag tänkte jag skulle bara kolla lite snabbt där, går in till King James, och så slår vi upp ett och så drar till vers 26. En God... Ah, det tog jag fel naturligtvis. Uh, God... Så, hallå... Jag vill så, study, och då hittar vi Elohim här, står det, eller hur? God, God Så då... <laughs> Och då ser vi här att... Listen, det är så underbart, här. Guds ord är så underbart. Det är så fantastiskt, Guds ord. Här, mina älskade vänner, vad fantastiskt Guds ord är. Därför Gud, han talar om sig själv här. Och Gud sade Elohim, sade. Och Elohim betyder dig God, de Gud. Och de Gud sa det. låt oss göra människor till vår Abil till att vara åslika, prisat, Men lika, prisat. är det! Men det här handlar väl ändå om änglar, säger man då när man läser i kommentarerna? Patetiska professorer och doktorer i teologi som pratar flytande hebriska och grekiska. De är som småbarn i sin kunskap om vad Guds ord säger. De säger men det, det, det är änglar, det var änglarna som var med. Nej, stopp! Änglar skapade inte människan. Skapade inte någonting. Änglar har inte makten att skapa. Änglar är skapade varelser. Oss här handlar inte om änglar. För Gud sade låt oss göra, skapa, bara, tror jag det hette. Människor till vår avbild. Låt oss Änglarna var inte med i skapelsen, det var Gud som gjorde det och han är en, Gud är en, vi har talat, det kan bara finnas en Gud men han, halleluja, är Elohim, han är they God Okej, okay. finns det här någon annanstans? Finns det på fler ställen? Jag låt oss läsa första Mosebok 3 och vers 22 Där står det också etablerat på ett fantastiskt sätt det där står det också Ska vi läsa kapitel 3, vers 22 Vad står det där då? Och Herren Gud sade, se mannen har blivit som en av oss. Hmm. Mannen har blivit som en av oss. Gud talar om sig själv i pluralformen. Men det finns bara en Gud. Vad finns det fler ställen? Första Mosebok 11. 11 och vers 7. Nåväl, låt oss stiga ner dit och förbistra deras tungomål. Låt oss! Låt oss! Han talar om sig själv i pluralformen. Och så läser vi från Jesaja. Vi går till Jesaja. Nu går jag till alla de här ställena ganska lite snabbt. Här, men det här måste ni anteckna mina vänner, det här är så starkt. Jesaja 6. Okej. Okay. och vers 8. Och jag hörde Herren tala han sade, Vem skall jag sända? Pluralis, singularis? Jag. Och vem vill vara våra? Eller vara vår budbärare? Pluralis singularis. Exakt det som Elohim är. They God. Pluralis singularis. Det finns bara en gud men han är flera. Det kan vi se etablerat här. Och det här kan du inte ta det. är inte änglar det handlar om. Det är inte, han talar inte i som en majestätisk form här på något sätt. Låt oss läsa vad Sakaria 2 säger. Zakaria 2 är ni med kära vänner? Anteckna och sprid det här vidare. kära vänner. Det här är unik kunskap från Guds ord. Det är så viktig, viktig, viktig viktig kunskap att du förstår detta. Sakarja 2, vers 10. Så, här, så ska det gå dem till lön för deras högmod, därför att de har smädat och förhävt sig mot Herren Sebats folk. Fruktansvärd skall Herren bevisa sig mot dem, ty han ska göra alla jordens gudar maktlösa. Nu ska vi se här. Är jag på rätt ställe nu? Sakaria 2, vers 10-11. Okej. Okay. Och alla hedningarnas havsländer ska honom, vårt folk på sin honom eh, vart folk på sin ort. Också i Etiopien, ni som av mig blir slagna med svärd. Halleluja! Är det här två? <laughs> ja, det var det visst. Men jag tror att det kommer fram på ett... Ja, ehm... ah, ja, det var, det var en... Det var en eh... Ja, det blev en kortslutning där. Hur kunde jag skriva det ner just. Uh, ja, ah ja. Vi går Okej, okay, bra. Psalm 110 går vi till. Det där, Glöm den här Sakarja 2. Det, det, jag orkar inte gå in på King James version. Det kan eventuellt finnas någonting där, men jag orkar inte. Men psalm 110 går vi till. Förlåt mig. Psalm 110. Och vers 1. Här ser vi också den här nu ska vi vad som står. Herren sade till min herre. Min, det är David. Alltså... David, det är David som skriver det. en psalm av David. Så David säger Herren, där står det Jehova, sade till min herre. Davids herre, vem är Davids herre? Jo, det, det är här min herre. Och Davids herre är alltså då... Där står det Adon. Adon är en version av en böjning av Adonai. Och När man säger, när judarna talar om Herren, Jehova, så, så säger man Adonai istället. För Man vill inte säga Jehova, för det är ett heligt namn. Så säger man ”Åh, Adonai, åh, Adonai”. Men man säger också i en, en annan böjning så säger man ”Adon”. Adon. Så man säger om Jehova så säger man ”Adon”, det som står här. Men det står inte ”Adonai” för det är en böjning. Det står ”Adon” här. Så David han säger ”Herren, Jehova, det till min Adona, Adon” eller ”Adonai”. Adonai. Sätt det på min högra sida. Här ser vi att det finns två personer, eller varelser, som kallar sig själv för Herren. Gud. Och Davids Herre, det är den här Herren. Men det är den Herren som säger någonting annat. Här ser vi en pluralitet i gudomen. En pluralitet i gudomen. Ska vi hitta det någonstans? Ska vi hitta det? Var står det någonting om, om, om att det finns flera personer i gudomen? Då måste vi gå till Första Mosebok. Första Mosebok kapitel 18. Så läser vi. Lyssna, följ med här. Och Herren uppenbarade sig för honom vid Mamres terebintelund. Alltså, det är her Herren uppenbarade sig för Abraham. Va? Herren, singularis, uppenbarade sig för honom vid Mamres terebintelund. Där han satt vid ingången till sitt tält då det var som hetas på dagen. När han lyfte upp sina ögon fick han se tre män stå framför sig. Vem var det som uppenbarade sig? Herren singularis. Men när han uppenbarade sig för Abraham så är det tre män som står framför sig. Men vänta, säger du, det kan ju bara vara en av de här som är Herren. Det måste vara två änglar. Är det så? Och då han såg dem skyndade han mot dem från tältets ingång och bugade sig ner till jorden och sade Herre. Vänta, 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 vänta. Herre singularis. Det var ju dem. Ska han inte säga herrar när han säger herre? Har jag funnit nåd för dina ögon? Nåd? Abraham talar till Herren. Herren uppenbarar sig. Men det är tre män som kommer till honom. Han går fram till dem och säger, herre har jag funnit nåd för dina ögon? Han talar till alla tre de här. För det är Herren som uppenbarar sig. Okej, okay. så gå inte förbi din tjänare. Han talar till de här tre varelserna eller personerna som uppenbarar sig, som är Herren. Och han säger din tjänare har jag funnit nåd. Jag är din tjänare, han är ju Guds tjänare. Låt mig hämta lite vatten så att ni kan tvätta era fötter och vila er under trädet. Är det inte lite förvirring här? singularis pluralis, singularis pluralis. Så att ni kan tvätta era fötter och vila er under trädet. Jag vill också hämta ett stycke bröd så att ni kan vederkvicka er innan ni går vidare eftersom ni nu har tagit vägen förbi. Er tjänare här! Abraham vet att det är tre stycken som uppenbarligen, Han säger er tjänare. Abraham är Guds tjänare. Om det hade varit bara en Jehova, en Gud och sen två änglar så skulle han inte kunna säga er tjänare. Nej, han vet, Abraham vet att här är det den heliga treenigheten som uppenbarar sig för honom. Och det är en herre, ändå tre. Och Abraham är era tjänare. tjänare. De sa det. gör som du har sagt. De, de talar tillsammans som om de vore flera, men, men ändå en enhet. Och det har vi sagt, vi har ju undervisat om det. Abraham skyndade sig in i tältet och sa, till Sara och sade, och så vidare. Och så går vi vidare Han tog gränmjölk och sötmjölk och kalven som han hade låtit tillreda och satte framför dem. Och han stod själv hos dem under trädet medan, de åt, medan de åt. De det åt. Det sa det är Herren som har sig. Tre, tre personer. De talar som ett, men de sade till honom var är din, din hustru? Han svarade där inne i tältet. Då sade han. De sa det då sa sade. Då sade han. Jag ska komma tillbaka till dig nästa år vid den här tiden och se. Då ska din hustru Sara ha en son. Förstår ni? Uh, Okej, okay. här ser vi då alltså att det är Herren uppenbarar sig och han kommer som tre personer. Och ibland talar de som ett och ibland som en och ibland så talar de som flera. Okay, så I nästa kapitel här så kan vi se här, lyssna, det är så fantastiskt. Och männen stod upp för att gå därifrån och vände sina blickar mot, ned mot Sodom. Abraham gick med för att följa dem. Och Herren sa det, det är singularis igen, kan jag väl dölja för Abraham vad jag tänker göra? Av Abraham skulle det bli ett stort och mäktigt folk och, ni, och så vidare. Okej, okay, då står det så här. Och nu lyssna nu, vers 20. Och Herren sade, ropet från Sodom och Gomorra är stort och deras synder är mycket svåra, därför vill jag, vill jag gå dit ner. Det är Herren som ska gå dit ner till Sodom och Gomorra. Okej? Okay? Och se om det verkligen i allt har gjort det efter det rop som har kommit till mig. Om så inte är, vill jag veta det. Och männen begav sig därifrån och gick till Sodom. Okej. Okay. Men Abraham stod ännu kvar inför Herren. Okej okay, här. Var det inte Herren som skulle gå ner? Gå dit ner, Herren. Men nu är det två män, de andra två ger sig ner till Sodom. Men Abraham står kvar för någon som kallas för Herren Jehova. Okej, okay. då går vi till nästa kapitel i kapitel 19. Och nu ska vi se, nu kommer de här två som de kallar för änglar här. Malakai. Alltså, och de två änglarna kom om aftonen till Sodom. Änglar betyder inte skapad varelse här, utan det betyder en sändebud, de som är sända. Okej. Okay. Är de här då? Vem är de här änglarna? Är det skapade varelser, som man säger? Eller, va, va, vad är det för något? Ja, låt oss se. Och de två änglarna kom om aftonen till Sodom och Lod satt då i Sodoms port. När lod fick se dem steg han upp och gick mot dem och föll ner till jorden på sitt ansikte och sa sade Herrar Står det här här i, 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 i hebreiskan? Nej, det står inte så. Adon, adonai. Här säger, han, här säger Lot, han talar om de här två änglarna, eller sändebudarna, som om de vore Gud själv. Herre, ta härbärge i er tjänares hus. Om de här hade varit änglar, skapade varelser, så skulle inte Lot kunna ha sagt det för han trodde på den enda sanna guden, han var rättfärdig. Han säger att han är deras tjänare. Ändå säger han här Å Herre singularis. Så säger han igen. Och stanna där över natten och tvätta era fötter. Sedan kan ni tidigt imorgon fortsätta er färd. Och så ser vi då här lite senare hur han kallar dem då för Herren. Ja, jag kan inte gå in på det nu längre. Men det har varit så att, Kan ni förstå vilken fantastisk grej det här är? Man ser pluraliteten och då har vi då Herren i Gamla Testamentet och vi har också Herrens ord. Så har vi Herrens Ande. Herrens Ande har vi också. Och det här ser vi då, pluraliteten för att gå vidare då. Så här ser vi Den här pluraliteten i gudomen ser vi då i Nya Testamentet på ett klart och tydligt sätt. I Johannes prologen kapitel 1 verset, I begynnelsen fanns ordet. Det här ordet då, vad är det för någonting? Ordet fanns hos Gud. Här säger vi ansikte mot ansikte och ordet var Gud. Här har vi två varelser som är Gud. Gud är personlig. Ordet är Gud. Om ordet är Gud då är, då är Gud ordet personlig, en person. Gud är ju personlig. Om ordet är Gud, då är Gud ordet evigt. Ja, han fanns i begynnelsen. Fanns ordet Så det betyder att Ordet är evigt. Han är Gud. Men han finns också, också hos Gud, ansikte mot ansikte mot Gud. Så det här är alltså Fadern, och det här är Sonen och Ordet. Och så läser vi vers 14, och Ordet blev människa. Och Det var Jesus. Så här ser vi liksom den här pluraliteten i Gudomen. Johannes 17.5 säger också om det. Läs vidare. Kapitel 17, det är det kanske lite tungt där för det, men jag, jag, jag lägger ut det för att andra också ska kunna få stud, studera. Jesus säger till, till Gud när han ber till sin Fader, förhärliga nu mig hos dig Fader, medan, med den härlighet som jag hade hos dig innan världen var till, innan kosmos blev till. Jesus har alltså funnit två, två personer, är det här. Jesus som var Ordet, har funnits hos Fadern, innan universum blev till. Det är två stycken personer i gudomen. Innan, innan universum blev till. Så Det betyder att Jesus talar om att han är evig här. Han är evig, han har funnits med faden innan kosmos universum blev till. Innan tiden blev till. Halleluja. Okej. Okay. Så det, ser vi att det stämmer exakt överens med på andra ställen. Vi läser Filippe brevet. Jag vill etablera detta för er kära vänner. Bear with me nu. Vad står det om Jesus? Eh, Filipperbrev 2, vers 5. Låt ert lag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Han ägde Guds gestalt men vakade inte över sin jämlikhet med Gud. Jesus är jämlik med Gud. Det betyder att han är Gud. För det finns ju bara en som är som Gud. kom ihåg att vi sa det? Det kan bara finnas en varelse som, är, som, är, som har de här attributen. Men Jesus är då jämlik med Gud. Att vara jämlik det betala, det är att ha alla attribut som Gud har. Men det finns ju bara en varelse. Jo, det är det här treenighetens mysterium kommer in. För han är en, en, ett med Gud, men han är jämlik. och Det här är då innan han blev människa. Han ägde Guds gestalt men vakade inte, över, vakade inte över sin jämlikhet med Gud. Utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt och han blev som en av oss. Okej, nu blir han en tjänare. När han tillyttrade blev blivit människa jordens ödmjuk och var lydig ända till döden. Så här ser vi också att det är två personer. Två personer i en Gud. Det kan bara finnas en Gud men det är två personer som är jämlika i sina attribut. Okej, okay, vi läser vidare i Hebreerbrevet 1. Och då kommer vi till något fantastisk sak. Jag är snart klar här. Håll ut mina vänner. Försök att anteckna, försök att memorera detta, för det, det här är så viktigt. Om vi inte håller fast vid de här sanningarna, då kommer Satan snart att förstöra. Och Jag ska gå, och jag tror att jag ska gå in och försöka visa er utifrån det grekiska nu. på Det kommer snart. Johanna, kom, komma Johannium. Det är lite överkurs kanske för er, men, men ni kan bära med det. Hebreerbrevet kapitel 1, vers 8. Om sonen däremot, det är det vi läser från verset. Många gånger och på många sätt talade Gud i forna tider till våra fäder genom profeterna. Men nu vid denna tidens slut så har han talat till oss genom sin son. Som han har insatt till att ärva allting, liksom han också har skapat världen genom honom. Världen, kosmos. Och han som är utstrålningen av Guds härlighet och en avbild av hans väsen och bär Jesus bär upp allt med kraften i sitt ord. Det är Jesus som bär upp allting. har renat oss från synden och sitter på majestätets högra sida. Majestätet det är fadern. Och Jesus sitter på faderns högra sida. Han har blivit lika mycket mäktigare än änglarna som det namn han har fått i arv är för mer än deras. Ty aldrig har Gud sagt till någon ängel. Okej? Okay? Här ser vi att det är två personer. Majestätet det är fader och han sitter på, Jesus sitter på faderns högra sida. Det är två personer. Aldrig har Gud sagt, så så Jesus är ingen ängel, för aldrig har Gud, Fadern, sagt till någon ängel. Du är min son, jag har fött idag. Eller, jag ska vara hans fader, han ska vara min son. Och när han låter sin förstfödde son träda in i världen säger han, alla Guds änglar ska hylla. Nu vi känner till det här ordet som jag sagt för proskynio. Eh, Tillbedja betyder inte hylla, de har medvetet för, förvrängt texten för att ta bort att änglarna tillber sonen Jesus. Och då måste Jesus vara Gud eftersom änglarna sysslar ju inte med avgudadyrkan för man får inte tillbe det skapade. Om änglarna säger han, vem är han här? Det är fadern. Om änglarna säger fadern, Gud fader, han gör sina änglar till vindar och sina tjänare till eldslågor. Han, här är Jesus, fadern säger om änglarna, han gör sina änglar. Så att sonen, det är han här gör sina änglar, sonen har sina änglar, det vill säga att sonen är Gud, till vindar och så. Om sonen säger. Om sonen. så säger alltså fadern, det är Gud fadern som talar om sin son. Gud, Theos, din tron står i evigheters evighet och rätten spira i din kungas spira. Du har älskat rättfärdigheten och hatat orätten. Därför har Gud, din Gud, smort dig glädjens olja mer än det Det står inte riktigt så i, i det, för det står om du, om du läser här. Därför har Gud din Gud dig. Annan möjliga översättning, det är klart att det ska vara den här översättningen. Därför Gud har din Gud smort dig. Även den hebreiska standardtexten, psalm 145.7, är det oklart vilket ord som syftar på Gud och vilket som gäller konungen, som ansågs så gudomlig. Men det här är en ren lögn. Därför att här har han sagt, han har ju redan sagt, Gud här uppe. De är så inkompetenta dessa teologer. Fullständigt Om nu Gud fadern säger till sin son och kallar honom Gud här. Han säger Theos Gud. Då säger han därför har Gud. Nej därför Gud eftersom han tilltalar sin son som Gud. Därför Gud, därför Gud har din Gud Med mote. Och vers 10 säger Fadern säger du Herre Herre Kyrios på grekiska, men på hebreiska är Jehova Du, Jehova, lade i tidens början jordens grund och himlen är i dina händers verk Jesus kallas här för Jehova, Herren! Och var vare Herrens heliga namn Underbara treenighetslära Sanningens ord undervisar och vittnar om att Gud är en Det kan bara finnas en Gud, men han måste, han är treenig Vi ska läsa om det snart nu går vi till det här svåra. Det här kanske är lite överkurs och jag har inte förberett mig så jättemycket på, på det här men jag vill att ni ska vara med. i grekiska När vi går till grekiskan. Jag vill förklara det här på ett rätt sätt för er så att ni inte ska bli förvirrade. Vi kan läsa så att vi, så att vi är med. Det här är inte många som, som förstår. Det är inte många som kan och det är inte många som har sett det här. I, vers, i Första Johannesbrevet, det här stället kallas för komma Johannium. Ser ni de här två, det här kolonet, kolonet här? Så tycker vi på det. Det är tre som vittnar. Här har de stulit en text. va. Det står så här. Han är den som kom genom vatten och blod. Jesus Kristus är inte bara med vatten utan med både vatten och blod. Och anden är den som vittnar, till anden är sanningen. Det är tre som vittnar, står det här. Och så ser du ett kolon här. Här har Satan varit inne och försökt stjäla. Det står annorlunda i King James version, men det finns också även eh, det, här, det här sammanhanget som, som vi ska tala om här. Vi ska läsa grekiskan också. Liksom, vi, vi vet, när vi läser grekiskan, så vet vi att det är någon som har stulit de här orden. Därför att det blir fel rent grammatiskt och jag ska undervisa om det. Så jag ska jag visa det. det är tre som vittnar. Vilka som vittnar? Jo, anden, vattnet och blodet står det. Och dessa tre är då samstämmiga eller ett. Vi godtar ju människors vittnesbörd men Guds betyder mer. till detta är Guds vittnesbörd, han som har vittnat om sin son. Okej, okay. men vi läser bara till åttan. Dessa tre är sämst. Det här läser vi. Och då går vi till grekiskan då. Och då läser vi då vad som står från vers 6. Di Jesus Christos, en thu hudati, manon. Här ser vi du att jag har gjort den röda grejen här? Och så står det här också. Tu hudati, vattnet, var. En thu haimati, haim, haima de blodet pneuma pneuma pneuma, det är anden. Här, lyssna nu väldigt noga. Jag vill att ni ska förstå det här. Här kallas vattnet för, det är neutrum. To, to betyder att det är neutrum. Vatten är någonting som är neutrum va. Här kallas vattnet för neutrum. Här kallas blodet för neutrum. För det, blod, vatten är ju neutralt, det är neutrum. Det är en, grammatisk och även blodet i neutrum. Men här kallas då anden också för då neutrum. Och Det är en regel som gäller. Vi ska inte gå in på det, men det är The Power of Attraction kallas det för in, in, inom grekisk syntax och det finns också i andra språk. Och Det är att om det är två stycken neutrum här som är nämns så tar de över och för över det neutrumet på anden där. Anden är ju egentligen maskulinum, men en del säger att anden benämns bara som neutrum. Men det stämmer inte, för han benämns som maskulinum faktiskt. På flera ställen. Men okej, okay, vi gör det så. och Då står det så här att vattnet här är neutrum, blodet är neutrum och anden blir neutrum. Okej? Okay? 'Estin tu marturion' Alltså, 'estin' här är alltså tre stycken två neutrala vittnen. Och vilka är det? De gå, gå tillbaka på till anden, Och till blodet och till vattnet. Det är tre neutrala vittnen. Och nu ska ni få se här, det här är så fasc fascinerande. Men då står det neoma e tres Här! Vers 7! Nu kommer ni se här... här det, är, det är inte, inte Tor, det är inte neutrum. Det här är maskulinum. Och helt plötsligt så är det tre stycken maskulina vittnen och till tre, tre, där betyder tre. Estin. hoy, marturontes. Alltså, hoy här, det är också maskulinum. Så här står det i vers 7 att det är tre stycken maskulina vittnen helt plötsligt. Och här står också det är tre maskulina vittnen. Marturontes, vers 8 och så går det to pneuma så går det tillbaks två här till neutru, neutrum, två odar och kai två haima. Här helt plötsligt så är det neutro, neutrum igen. Det kan lyssna med. jag ska försöka göra det lite lätt man blir förvirrad och så. Men... Och sen går den tillbaka till tre stycken maskulina vittnen igen va? Kajoy treis eis tuen Okej, vad betyder det här nu? Kolla här nu. I vers 6, lyssna väldigt noga. I vers 6 så står det om tre neutrala vittnen. Okej, okay. i vers 7 så går det över till tre stycken maskulina vittnen. Och i vers 8 så går det till tre neutrala vittnen. Och sen så benämns tre maskulina vittnen en gång till. Vad är det frågan om? Det här är total katastrof rent grammatiskt! Och vi vet när vi läser Johannes BF, det var inte Johannes själv som skrev det, det var någon annan som skrev för han är ett proffs. Och de gjorde inte sådana här fel. Men nu kommer det här, lyssna mina vänner. Det här är det som kallas för Johanna, eh, komma Johanne Alltså, om man tar bort den här. Man kan se att de har tagit bort någonting. Vad är det för någonting de har tagit bort? Jo, då måste vi gå tillbaka. Och nu ska jag se, se här för att jag kan hitta eh, Stevens, eh, Stevens text. Vi går dit. Okay. Det här är då den majoritetstexten. Vad är det för någonting de har tagit bort här? Och Det är vers 7 till tre SESTIN OI MARTYRONTES EN TU OURANO Opatir, OLOGOS KEITO AGION PNEUMA oj, alltså OI TREIS EN ESTIN Ursäkta, när jag läser så här. Jag, jag känner en del som kan grekiska, då måste skratta till mig. Men, jag är inte fullkomlig grekiska, men poängen är här. De har tagit, tagit bort den. Vad är det för någonting de, de har tagit bort? To, Orano. Du säger, det är tre. Det är tre som vittnar i himlen. Orano, himmelen. Och patir, faden. Och logars. Och ordet. Kajtoagion, pynama och anden. Och dessa tre är då ett. Och det är det de har tagit bort. Och om du tar hela den här versen härifrån. Stoppar in den i den här versen där de här kolorna är. Så blir det grammatiskt korrekt. Är ni med? Det blir grammatiskt korrekt därför att... kom du ihåg att jag sa att det blir liksom... Eh, vi går tillbaka till den här texten. Här liksom, I de här verserna så står det om att vattnet och anden det vill säga, vattnet, blodet och anden är, de är neutrala vittnen. Men här i vers 7 så blir det att det är tre stycken maskulina vittnen. Om du stoppar in den versdelen som de har tagit ut därifrån så syftar de här maskulina vittnena på Fadern och Ordet och Anden. Och sen går de tillbaka, så då blir det harmoni i texten för att de tre neutrala vittnen talar om vattnet, och blodet och Anden. Och när, det står, när, den bestäms, när den benämns som maskulina vittnen så talar de om faden och ordet som är maskulina. Och anden benämns då också då som maskulin i den här, på grund av den här regeln som finns i grekisk syntax som kallas för the power of attraction. Att, att det är liksom, om det finns två maskulina vittnen och ett feminint vittne eller utrymme så, så blir automatiskt den singularitet där så att säga. Den tar upptar de andras. Ja. <laughs> ja de blir så att säga maskulinum. Helt enkelt. Ja, det är kanske lite överkurs det här men, men poängen är att här kan vi alltså se att de har stulit. Satan har försökt att eh, ta bort det här. Men varför har det då försvunnit? Om du går tillbaka till historien så läser du att utifrån 300-talet och framöver så finns det nästan, ja, yeah, det finns många, många många vittnen och bevis för att den här versen har funnits kvar, komma, dessa tre eh, det, det som står där, det som står i King james version här, det kan vi läsa också. Det står då For there are three that, that bear record in heaven, the father, the word, in heaven, Orano, The father, och Patir, och Logos. Och Neema Så, så det, det här har de tagit. För det är tre that bear record in i The father and the word and the holy ghost. And these three are one. Och då är det så här. Den där texten har de tagit bort. Varför tog de då bort det? När man kan se i historien ifrån urkyrkan så är det många som citerar det här ordet. Det är många, många, många som citerar det här ordet från urkyrkan. Så det finns på många platser, på många ställen, till och med Tertullianus och alla de här kända stora teologerna genom historien. De citerar det här, så det har funnits med, men det försvann. Varför? Och då finns det en teori. Först trodde de att det var Ar just då, arianerna, som, som kom. Eh, på 300-talet så blev, kom en satanisk väckelse som förnekade eh, treenigheten. Och det blev, utav, den tog över 90 av hela kyrkan, alla biskopar och passorer. De blev arianer, de blev, följde Arius. Medan det var bara 10 styg, procent som började följa Och Då tror en del att det var de biskoparna som tog bort det, men det stämmer inte. Troligen var det inte det. Utan det, det var på grund av att det fanns en annan rörelse eh, so, som, som istället eh, kom. Och det var därför som de använde sig av det här ordet för att bevisa att eternigheten inte fanns. Och de kallades för modalister. Och Modalisterna de säger att fadern, och sonen och anden, det är bara en enda person. Det är alltså Gud som uppenbarar sig i tre olika personer. Alltså, Gud uppenbarar sig ibland som fadern, ibland som sonen, ibland som anden. Det är alltså inte tre personer i gudomen som vi har visat att det är. För Förenighetsläran säger att Gud är en, men han är Gudfadern, Gudsonen, Guden helige ande. Tre distinkt skilda personer i en enda gudom. Vi läste om att Jesus sitter på Gudfadens högra sida. Vi läste om ordet som var Gud, som var ansikte mot ansikte med Fadern och så vidare. Så här, så här säger det. Men de här modalisterna, de förnekade detta och då utgick de ifrån det här att ”for the three that bear record in heaven, the father and the Word and the Holy Ghost”. Och så citerar de ”and these three are one”. Då sa de att Fadern och ordet, det vill säga Jesus och Anden, de är ett. Och då sa de att, ja, där ser du! Fadern och ordet igen. Men, men i grekiskan så står det inte att de är ett till sin, sitt, sin person. Utan de är ett till sitt väsen. Det står så om du läser grekiskan. Så de är bara ett till sin, sitt väsen, alltså de är Gud. Men de är tre distinkt skilda personer i en, samma Gud. Det var därför de trodde att de tog bort det här. Men eftersom Gud har lovat och sagt att inte ett ord ska falla bort, ska försvinna, så har det alltid funnits det här vittnesbördet. Och själva texten vittnar om detta. Och om vi nu ska läsa lite grann vad de lärde har sagt så, så kan vi liksom, jag kan till exempel läsa, eh, ja, jag ska inte gå och kolla mina kommentarer, men det är alltså många, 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 mycket, mycket, mycket duktiga, duktiga, duktiga teologer och, som kan grekiska och hebreiska och allting som har vittnat om det här det grammatiska felet som uppstår när man tar bort det här, komma ja så man vet att det har funnits här. Halleluja, det var det. Kanske lite överkurs. Eh, hoppas att ni eh. Ja, Ni kan gå tillbaka och, och kolla det där senare, det vore häftigt. Jag har inte sett någon på svenska som tar upp det här. Jag tror att det här är ganska unikt för Sverige. Jo, det finns eh, några bröder ifrån, som håller på med reformationsbibeln som, som har talat om detta. Men de har inte kunnat liksom, förklara det utifrån grekiskan så tydligt och klart. Eh, det finns några engelska som gjort det, men det, det är inte många. Okej, okay. slutsats! Nu avslutar vi, avrundar vi predikan här. Det kan bara finnas en enda Gud, det har vi sagt. För Gud måste ha de här attributen att vara oändlig och allvetande och det kan bara finnas en sån. Men det finns tre personer i en enda Gud. Vi har läst om detta och sett att Gud talar om sig själv som om han vore en pluralitet fast det är bara en enda Gud. Och den är tre enige Gud. Dessa personer är då Gudfadern och det känner till att Gudfadern det står i det Nya Testamentet om Gud Fadern. Det står om Guds Sonen. Om Guds Sonen på många, många ställen. Och så, så kan vi också läsa om Guds heliga Ande, Gud den helige Ande. Och, och då kommer vi fram till den här triangeln som står där. Och det här har ingenting med Illuminati att göra, utan triangeln är... Om ni ser en triangel... Jag ska, jag ska ta fram den bilden så att vi kan se den ordentligt. Jag ska se... Jag hade för att det ska finnas där. Bra. Då går vi till den där då, och så kollar vi. Okej. Okay. Nu ska vi se om du kan se ni det här. Nej då ser ni inte den. Så gör vi så då. Ser ni den där? The Trinity. Fader God. Gud, Fadern, är där är i den här trädet. Och sen har du Sonen här nere och så är det Holy Spirit, den helige Ande. Fadern, han är Gud. Gud är i mitten. Sonen, han är Gud och Anden är Gud. Det står så i Bibeln. Men sonen är inte Fadern och Fadern är inte Anden och Anden är inte Sonen och Sonen är inte Anden och så vidare. För de här Fadern är en person i sig själv. Sonen är en person och den helige Anden är en person. Alla är Gud, men de är tre distinkta personer i en enda gudom. Är ni med? Då behöver vi inte se det längre. Så det här är alltså läran om Gud. Hallå? Så det här är alltså då läran om Gud. Jag hoppas att ni kan gå tillbaka och studera det här och på djupet och läsa vad skriften säger om detta. Men den enda sanna guden, det kan bara finnas en gud, men han är treenig. Han är Gud Fadern, Gud Sonen, Gud den helige Ande. Och vad är det där modalist ska böja sig och de som förnekar detta, den här one falskas just det, Jag måste läsa ett annat ord för den. Den som förnekar treenigheten. Lyssna väldigt noga. Den som förnekar treenigheten. Den som förnekar att det finns, två olika, att det finns tre olika personer i gudomen, tre distinkt skilda personer. Det är Antikrist. Det står i första Johannesbrevet kapitel 2, vers 22. Vem är nu lögnare om inte den som förnekar att Jesus är Kristus? Den är Antikrist som förnekar Fadern och Sonen. Att förneka Fadern och Sonen, det är att säga att Fadern och Sonen inte är två olika personer. Fast skriften klart och tydligt säger detta. Det är Antikrist som förnekar och säger att Fadern och Sonen är en och samma person. Det är Antikrist som förnekar att Fadern är en person skild ifrån Sonen. Och Det är jätteviktigt. Det är Den som förnekar Sonen, han har heller inte Fadern. Så här, här får vi inte kompromissa. Gud är en, men han är treenig. Gud Fadern, Gud Sonen, Gud Det här är inte ett påhitt från katolska kyrkan. Det har ni sett att jag har bevisat för er med skriften. Det, har ni, det är inte ett påhitt ifrån något kyrkomöte, något konsilium i historien som man har fört in massa treenighetstankar. Nej, det här är vad skriften klart och tydligt vittnar om och det har jag bevisat för er här. Och om ni följer och lyssnar på det här och läser det här så kan ni förstå det. Och ni ska kunna få komma till kunskap om sanningen och sanningen ska göra er fria. Amen. Vi ber en bön. Fader, Herre, hjälp oss alla att förstå det här på rätt sätt. Du ser mina ord som jag har försökt förklara saker och ting med. Herre, jag ber att folk ska förstå vad jag har undervisat så att det inte blir missförstånd. Herre, du ser, jag har, jag har ingenting i mig själv, men Herre, din nåd, herre. låt den få bli uppenbarad för oss. Tala sanningen, hjälp oss att förstå. Låt ditt ljus få lysa, över alla. Hjälp oss att bli befästa i vår tro på vem Gud är. Den enda sanna Guden. Den treenige Guden. I Jesu namn vi ber. Amen. Ulva, du får inte säga så mycket om mitt uttal. Gud signe er. Herren välsigne er alla Jesus i Jesu Kristi Nazarens namn. Vi avslutar gudstjänsten så här. Gud välsigne er. Någon och fri. Om det är någon som vill säga någonting så kan ni komma i kontakt med mig via telegram. Skriv till mig, samtala med där. Det finns e-post. Ladda ner telegram så kan ni komma med det. Någon och fri.